gjorde lunch. Jag är på väg ut nu. Och jag har inte, jag har tyckt om denna tröjan, denna tjocktröjan. Men jag har inte tyckt om den på grund av att den har varit för liten. För att den här fickan här har varit ena här uppe. Alltså det har varit jätteobekväm. Och jätte... Nej, den har inte varit så skön. Och den här polo-grejen. Och jag älskar så mycket fluff som möjligt. Och jag är av mig igen. Men så tänkte jag, jag måste ju prova den nu. Och sitter så jävla bra på mig. Alltså jag vill gråta. Jag måste börja träna igen. Jag måste ner om och försöka lite imorgon. Jag har tankar lite i huvudet att jag ska ner och träna. Ta det lugnt. Gör det liksom. Ja. Alltså ta det lite som det kommer. Behöver inte liksom. Som jag har gjort de senaste gångerna. Att pumpa ut mig liksom. Det, jag tycker det är kul, jag tycker jag älskar att träna. Men jag behöver inte stenträna liksom. Men jag är jätteglad att denna sitter så bra som den gör. Alltså jag är så glad. Faktiskt. Så jag ska ha denna för mig idag. Så lång den är. Den är jättelång. Den har inte varit så lång när jag köpte den. Det är jättekuligt att prova sina gamla kläder när man har, alltså ändå gått ner i vikt. Jag behöver nu ingen halsduk på mig idag. Förlåt att jag kastar ner med mobilen. Jag ber så mycket om ursäkt. Jag tittar ju in här så jag ser ju inte hur jag vidgar. Men jag tror inte jag behöver någon halsduk. Jag kommer ha min mössa på mig, eller med mig, nu. Den nya. Och min nya jacka. Vinkeln blev inte så bra igår, så jag tänkte vidga igen innan jag går ut. Se hur det ser ut då. Så ses vi snart igen. Nu är jag på väg. Så, och så ska jag släppa loss mitt hår. Här har vi min jacka. Bättre vinkel. Sitter bra på mig tycker jag. Den är skön. Jag hoppas att den är varm. Så blev det med kragen. Åh, gud. Så blev det med kragen. Så jag hoppas att det räcker. Annars, ja. Jag har min mössa med mig där i den. Har legitimation där. Och ska snart ha nycklar där också. Så, let's go. Hemma igen. Jag har gått nästan lite mer än en timme ungefär. Nu ska jag dricka min brus Greasy Majs med sugar och ta nya huvudvärkstabletter. Jag äter igen huvudvärkstabletter för att jag känner att jag har förkylning i kroppen. Men jag gick en jättelång runda och det var jätteskönt. På grund av att den här tröjan sitter så bra. Jag blev peppad. Jag blev jätteglad. Jag... Oh, han hade bra musik i öronen och go for it. nu är jag snurlig bara för att det var kallt ute. Så jag ska dricka detta, slänga mig i en dusch. Och faktiskt ska jag äta ute igen med mamma. faktiskt. Ja. Ses sen. God kväll, klockan är 7:30, nästan precis faktiskt. Nu ska jag koka kaffe, ta 2 knäckemackor för jag känner ändå att jag behövde lite mer idag i magen än vad jag har ätit middag innan. Jag har fått min matkasse och ja, det ska bli intressant att se. Faktiskt. Imorgon kommer jag inte göra en av maträtterna. Jag kommer göra kostroganoff istället på grund av att jag har tagit ut korv från frysen. Jag skulle inte gjort det idag. Men så ringde mamma och så, ja. För jag fixar till det. Så jag inte behöver, vi vill inte kasta för mycket mat. Faktiskt. Jag kastar faktiskt inte så mycket mat när det gäller matkasten heller. Jag delar upp köttet. Köttfärs, fisk, vad är det mer, vad fick jag idag, köttfärs, fisk, ja, yeah, yeah, whatever, köttväg i alla fall,
Kyckling, ja det är samma. Det är samma hela tiden faktiskt. Det är runt. Men jag ska på fredag. Det är vad är det heter? Utofilé. Sån. Ja, vad det var. Det är jättegott, det är köttet till. Det är jättefint och det är egentligen jättedyrt. Så det heter ju trött att få med det i maten. Det enda var att jag köpte den viktväktarna i laktosfri. Så att, men det ser nästan likadant ut. Mer än att det är lite mer, vad heter det? Sån... sallad. Jag fick ingen gurka den här gången. Jag fick faktiskt ingen gurka. Men jag fick massa annat. Jag fick svamp. Så jag ska ta lite svamp, några stycken, till maten imorgon. Och så får jag spara till någon, vilken maträtt nu jag ska den till. Men åh, vad det ska bli gott att laga maten. Jag ska inte laga mer någonting idag, men... Och växtproppen, den har inte kommit tillbaka, så jag hör fullt ut. Det är jätteskönt. Riktigt nice. Och det var så skönt på promenaden. Jag tjatar kanske och upprepar mig, men det var så skönt att promenera. Så hoppas jag att jag... Om det inte blir gymmet så tror jag att jag ska försöka gå promenad faktiskt. Och försöka hålla igång det. Ja, men i alla fall. Så nu ska jag fixa med det. Med kaffe och knäckebröd. Så ses vi imorgon faktiskt. Ja, om ni vill. Jag vet ju inte vem som tittar på mig, så ni är så välkomna så. Jag har inga vänner utöver er som ni som tittar ju, så att det är kul att någon tittar i alla fall. Yes, yes. Men så ligger det till idag och ni får sova gott, för det ska jag försöka göra. Jag känner mig riktigt nöjd med det jag har gjort. Så... ses vi imorgon. Godnatt och sov gott.